jag kom hit för att jag är ganska ny pensionär. Och så vill jag veta vad kommunen har för inställning till pensionärer. Och så vill jag träffa Nilsson. Jag tycker det är fantastiskt viktigt med den här dagen. Så att alla äldre får se att det finns faktiskt väldigt mycket bra saker i Täby. Jag tror att det är väldigt positivt. Det är många som tycker att det är roligt att man verkligen gör någonting och de får möjlighet att fråga. Och sen att man får kaffe och tårta gör ju inte saken sämre. Sen är det också väldigt positivt att man får biljetter till att gå och lyssna på Amelia Adamo. Det är många som är här som vill göra det. För att hämta information. Okej, jag var nyfiken. Fokus för seniordagen är det förebyggande arbetet enligt socialnämndens mål. Att stärka den enskildes möjlighet att leva ett självständigt liv.